sista året som jag varit i en hamn så träffat mig för mycket. Alltså, träffar du så? Där! Yes. Där sitter han! Nej, jag tar den. Jo, bara ta den. Ta den. Där sitter den. Gå! Ta det bara lugnt nu, va? Ja, jag måste ha guiding. Titta här nu! Nu tar vi dipsorna. Nu tar vi dipsorna. Vad ska du göra? Du släppa. Gör ingenting. Låt den gå. Låt den gå. Den över. Bra, Opex. Där var han. Han hoppade där borta. Han inte ser hur stor han var. Ja, han går precis som han vill. Det här är en stor lax. Det här är en stor lax. Vad ska jag göra nu? Nu kan jag bara veta. Nej, håll emot. Håll emot, men du får inte tvinga den. En sån lax kan du inte tvinga. Jag håller emot mig. Jag håller emot mig. Veva. Där är den. Då har du en stor lax på kroken, Pernilla. Då lägger jag. Ser ni att det är mitt i de två punkterna där jag tog 16 kilo sen? Ja. Precis mitt i. Den räcker nog att vänta en tid. Ja, vi kollar och ser vad han hittar på. Ja, jag måste ha... Det var på den översta. Guiding hela tiden. Understa är inte Apex. Va? Det är jag som har satt. Vad har gjort det? Det är på en häxan eller? Ja, givetvis. Det är för att det är en stor lax. Den står och bråkar och undrar vad fan det är som händer. Du kan ge dig fan på att det där är en fin filare. Vad synd att han inte hann att se i luften hur stor den var. Nej, jag får inte. Han tror jag. Nej. Jo. Vad bråkar han? Du var över på andra sidan. Det gäller att spänna, du vet att du inte har fettlina. Och inte att du pressar den för hårt så du rycker. Ja. Han behöver... Jag undrar för att du tatt det översta. Du har blivit flyttande lite. Jag ska bara ta det närmsta ytspöt här. Så att vi inte har... Eller han ställer sig rätt saker nu. Du kan gå och ställa dig där. Du kan visa hur du gör. Nu, vi tar någon segel upp. Sakta, inte för hårt, utan segel upp. Se vad han gör. Och sen bevar du på nedvägen. Då får du be snällt för varje centimeter. Han är inte färdig än den här. Nu. Inte peka med spöet på laxen. Spöet ska vara böjt hela tiden. Det där är stor lax. Han kommer bygga mycket den där innan. Det här kommer till att ta tid. Det är 5:30. Då är det bara till att låta tiden gå.
Dra spöet till det lite. Och är det för tungt så måste du få ju vänta på det hela. Nej, då kan man inte. Då får du ta den tiden på. Känns att det inte blir för hårt i en. Vad han går nu, han är helt ute på den sidan nu. Nej. Bra. Man brukar se vilken sida de sitter på. Sitter de där så går de på den sidan. Ja, det blir som en paravan. Ja. Titta! Oj, oj. Det där är lax! Fy fan, vilken lax! Pernilla! Nu, så här ska vi göra med dem. Veva fort. Veva fort som fan! Titta, oj, hoppa, oj, oj. Hoppa! Han släppte. Han släppte. Oj, eller? Nej. Ah, fan. Åh, fy fan.